Välkomna tillbaka från rasten. Nu ska vi göra en kort sammanfattning av termodynamiken och plocka ut det som vi behöver för att kunna analysera motorer. Vi kommer att gå igenom termodynamiska storheter, system, processer och cykler. Här kommer en väldigt kort sammanfattning av termodynamiken och de begrepp som används för att analysera motorer. Vi har massspecifika storheter används för att förenkla ekvationerna. De massspecifika storheterna får vi till exempel massspecifik volym. Eller specifik volym bara är den totala volymen delat med massan som vi har inuti volymen. Massspecifika värmen, lilla q, är värmen delat med massan, inre energi, samma sak. Och beteckningen är stort bokstav för den inre energin i systemet och den specifika energin är samma bokstav fast skriven i gemener. Entalpi, samma sak. Arbete, samma sak. De här bokstäverna som vi har skrivit med stora bokstäver kallas också extensiva storheter i och med att de beror av systemets storlek. Medan de specifika storheterna brukar kallas för intensiva storheter i och med att de inte beror av systemets storlek. Vi har en idealgas och den ekvationen som vi jobbar mest med är att P gånger V är lika med massa gånger ideala gaskonstanten gånger T. Och här har vi då den ideala gaskonstanten som är den universella gaskonstanten delat med molekylmassan. Och när vi använder den universella gaskonstanten så räknar vi med ett N här som är antalet mol. P och T är också intensiva storheter eftersom de inte ökar eller minskar när vi ökar storleken på systemet. Medan V och massa är ju extensiva. De beror på om vi ökar storleken på systemet. Här är då ett exempel på hur vi kan skriva samma ekvation. Där vi använder oss av att vi har rent intensiva storheter. Ni känner också igen första huvudsatsen, vilket är energins bevarande. Och det är då så att i det här så har vi riktningen att vi stoppar in energi i form av värme. Och den värmen går åt till att antingen bygga upp inre energin, vilket är att bygga upp temperaturen, eller uträtta arbete. Så att den energi som frigörs i förbränningen från bränslet ger antingen en temperaturhöjning eller ett uträttat arbete. Reversibelt arbete uttrycks som P gånger dV om vi gör processen tillräckligt kontrollerad. Entalpi definieras utgående från inre energin. Och P gånger V. Så att H är en storhet som vi har definierat utgående från inre energin. Och den här produkten P gånger V. Jag pratar inte om de intensiva formuleringarna. Men för varje sån här formulering så finns det också en ekvivalent intensiv formulering. Med massspecifika storheter. Och om vi då tittar på första huvudsatsen igen. Där vi då sätter in det vi har att vi ersätter det här inre energin med entalpi så får vi då att dQ är lika med dH minus VdP. Värmekapaciteten är den energi vi behöver stoppa in för att öka temperaturen en grad vid då en viss storlek på systemet. Lilla CV här är den massspecifika värmekapaciteten vilket är det vi brukar räkna och det vi brukar känna till. Så att det här är storleksoberoende utan mediumberoende medan det här är då storleksberoende. CV med versalt C är samma sak som m gånger gement cv. Vi har värmekapaciteten vid konstant volym. Du ser att vi tittar på när vi för in värmen vid konstant volym. Sedan så har vi den när vi för in värmen vid konstant tryck. Det är de här cp och cv som räknas i enheten joule per kelvin per kilo. Sedan har vi lite samband som vi kan få fram från termodynamikens första lag. Att du är lika med CV gånger dT och dH är lika med CP gånger dT. Och med CP och CV så finns det också en storhet som kallas för gamma som på engelska är ratio of specific heats. Så att det är förhållandet mellan värmekapaciteterna. Gamma ligger vanligtvis i regionen från 1,2 upp till 1,4 för motorer. 1,4 är värdet för luft. Sedan när gasen blir varmare och när vi blandar in bränsle så kommer gamma att sjunka lite grann.
Alla gaserna som vi räknar på i kursen är ideala, och ideala gaslagen som vi använder är den här formuleringen. Och varför använder vi den här formuleringen istället för den formuleringen med mol? Jo, det är därför att vi har massflödesmätare och vi är intresserade av även hur mycket massa bränsle vi stoppar in. Så att det är då bekvämt att formulera beteendet i termer av massa snarare än i termer av antalet mol. De flesta ingenjörer har en känsla för hur mycket 3 milligram är. Man har inte lika stor känsla för vad 2 mol innebär. Den här ingenjörsförståelsen som är lite tydligare med den här formuleringen av ideala gaslagen. R tilde här är universella gaskonstanten, och sambandet mellan R tilde och R är då att R, som är den ideala gaskonstanten, är universella gaskonstanten delat med molekylmassan. Och för en ideal gas så gäller följande samband. Vi utgår från definitionen av entalpi och ideal gas, och så kan vi då få fram att Cp minus Cv är lika med R. Och det här kan vi använda tillsammans med den här identiteten, så att man kan få uttryck att Cv och Cp kan skrivas uttryckt i R och gamma. I kursen så kommer vi också att räkna på gaser där Cp och Cv alltid är konstanta. Vi fortsätter att repetera termodynamiska system. System vi pratar om, de isolerade, är att vi inte byter ut någon massa med omgivningen, och vi byter inte ut något värme, och vi utbyter heller inte arbete med den. Slutet är att vi byter inte ut massa, men vi kan byta ut arbete och vi kan byta ut värme. Och när vi tittar på det som händer i cylindern så är det typiskt slutet. Men när vi tittar på turboaggregat, som vi kommer att göra nästa läsperiod, så är det ett öppet system. Det öppna systemen kan byta ut både massa och energi, såsom värme och mekanisk energi eller arbete. När systemet genomgår förändringar så följer man olika processer, och det finns ett antal processer som vi jobbar med. Det är dels isobar, där vi har samma tryck. Vi har isokor som är samma volym. Vi har isoterm som är samma temperatur. Vi har adiabatisk som är inget värmeutbyte. Vi har reversibel när arbetet kan beskrivas som PdV. Sedan så har vi isentropisk som är kombination av adiabatisk och reversibel. Och när vi jämför prestanda för olika saker så jämför vi oftast mot den isentropiska processen, vilket antas vara den bästa processen. Nu ska vi titta på vilka samband vi har mellan tryck, temperaturer och volymer för en isentropisk process. Isentropisk betyder ingen värmeöverföring, så att då är dq lika med noll och att den var reversibel. Och nu söker vi ett samband som beskriver hur tillståndet förändras under processen när vi går från 2 stycken olika punkter. För att komma dit så utgår vi från första huvudsatsen, där vi har dq är lika med du plus dv. Och så sätter vi in det vi har från tidigare, att du var cv dt, dq var 0 enligt förutsättningen här uppe. Och så var den reversibel, så att dw är pdv. Vi sätter sen in idealgas så att vi får cv dt är lika med minus rt genom v dv. Så att nu har vi ett uttryck där vi bara har t och v som förekommer. Här är det ett problem att här förekommer också P, så att vi vill bli av med det här P för att få ett samband mellan temperatur och volym. Och vi flyttar över det så att vi får temperaturen renodlad och sedan har volymen renodlad där tillsammans med konstanter. Och från identiteterna så kan vi också ge oss på det här R. Vi kan uttrycka R som så, och då ser vi att det så kan vi få gamma minus 1 från att vi har Cp genom Cv och sedan Cv genom Cv här. Så att det är minus gamma minus 1 som finns på den sidan. Och därefter jobbar vi vidare så att vi integrerar processen från ett tillstånd upp till ett annat tillstånd. Så att vi har V1, V2 och T1, T2. Och när vi löser de integralerna så får vi logaritmen av T1, T2, och så har vi ln V2 minus ln V1. Och så använder vi logaritmlagarna för att föra dem samman, och slutligen så exponentierar vi båda sidorna, och då får vi den här identiteten, att alla processer som är isentropiska som går mellan
en temperatur och en volym till en annan temperatur och en annan volym måste följa det här sambandet. Så att givet att vi vet vad som tillståndet var i början så kan vi räkna ut alla godtyckliga sluttillstånd för den processen enligt den här ekvationen. Om vi nu är intresserade av andra samband, till exempel vi vill veta hur tryck och volym hänger samman och hur tryck och temperatur hänger samman. Då kan vi sätta in ideala gaslagen och så får vi följande uttryck. Så att vi tar bara och ersätter temperaturerna här med PV och så plockar vi över allting. Så får vi det här uttrycket och det kan vi då uttrycka som så här att P gånger V upphöjt till gamma är en konstant. Så att när vi har bestämt första punkten, den här konstanten, så vet vi att alla andra punkter ska ha samma konstant. Sen kan vi gå ett steg till och få det här sambandet mellan T och P. Jag kan säga att det här kommer att jobba med inuti förbränningsmotorn för isentropisk process. Och det här kommer att använda i turboaggregat när vi tittar på att vi komprimerar en gas, till exempel luft, från ett tryck upp till ett annat tryck. Vad kommer då att hända med temperaturen under den kompressionen? Och den isentropiska processen ger gränsvärdet. Vad är den lägsta temperaturhöjningen som vi kan få? Och utgående från temperaturhöjningen så kan vi sedan räkna ut hur mycket arbete har kompressionen krävt. Så det här var en liten förberedelse av det som finns på radarn, det som ni kommer att komma i kontakt med. Men det ni behöver komma ihåg, den viktigaste ekvationen, kommer man ihåg följande för en isentropisk process, att P gånger V upphöjt till gamma är lika med en konstant. Så länge vi följer den processen så kan man räkna ut alla andra genom att sätta in ideala gaslagen. Nästa process som vi ska titta på, det är en isokor process, till exempel förbränning vid konstant volym. Det här är den process som syns i den ideala Otto-cykeln. Den totala energin som vi har i bränslet är massan av bränslet gånger dess värmevärde. Och sedan, beroende på hur vi har blandat den, så har vi med oss den också. Antagandet för processen är att den är isokor, det vill säga det är konstant volym. Och sätter vi in då det i första huvudsatsen så får vi att inre energin blir densamma som den frigjorda värmen. För att vi uträttar inget arbete, PdV är noll, i och med att dV är noll. Tittar vi på den inre energin och delar upp den så får vi då att dU är mtot genom CVdT och mtot är massa luft och massa bränsle. Och möjligtvis också någonting som kallas för residualgaser. Det är gaser som har stannat kvar i cylindern från föregående cykel. Nu har vi en differential som kopplar ihop värme med T här. Och om vi nu ska integrera den så kan vi då integrera från att noll värme är frigjord upp till att all värme är frigjord. Och så kan vi då se vad som hände. Vi började vid en viss temperatur och sedan så har temperaturen ökat upp till T3. Och då får vi följande uttryck för hur den energin som vi har stoppat in har spritt ut sig och gett resulterat i en temperaturhöjning. För en isobar process så kan vi göra samma sak under antagandet att trycket är konstant, och det är då det vi ser i en dieselprocess. Och vi använder samma grej där, att vi använder definitionen av entalpi och första huvudsatsen och stoppar in allting och uttrycker det då så att vi får dQ som ska vara lika med dH som ger ett visst dT. Och när vi integrerar det så ser vi att det blir Q in sprider ut sig på mtot CP och temperaturökningen. Och skillnaden mellan isokor och isobar är att isokor har CV medan den här isobara har CP i sin. I och med att det här är konstant trycksprocess. Därför är det CP som dyker upp och den andra var konstant volymsprocess och då var det CV som dök upp. Nu har vi grunderna och nu ska vi gå igenom en cykel där vi jobbar med termodynamiken för att analysera och förstå vad som händer under cykeln. Som sagt, termodynamiken utvecklades just för att analysera sådana här processer. Och den ger oss nu en systematisk metod för att räkna oss runt cykeln. Så vi kommer att börja i punkt nummer 1. Och så kommer vi att gå igenom cykeln och se vad som händer med trycken och temperaturerna när vi går igenom cykeln. Volymen är given eftersom den är given av motordesignen. Och det vi då också oftast vet är, var börjar vi någonstans? Vilket tryck har vi initialt här?
Det brukar vara insugsrörstrycket och så har vi någonting som är relativt nära även insugsrörstemperaturen. Så att vi vet vad vi börjar i tryck och temperaturmässigt här. Och sedan så vill vi gå cykeln runt och se vad händer med trycken och temperaturerna när vi kör kompression, förbränning, expansion och sen ner tillbaka. Så vi tar bort axlarna för att få plats att skriva. För kompressionen så är den bästa processen vi kan ha, det är isentropisk kompression. Och då får vi uttrycken som vi hade från föregående utredning. Så har vi då det här sambandet mellan tryck och volym. Och det här volymsförhållandet som vi har här, V1 genom V2, är detsamma som kompressionstalet. Så här ser vi direkt hur kompressionstalet påverkar tryckhöjningen. Och när vi tittar på temperaturen så är det samma sak att kompressionstalet påverkar också temperaturhöjningen. Men vi får lite andra exponenter. När vi kör förbränning så stoppar vi in en viss mängd energi från bränslet. Och den sprider ut sig. Och här var det konstant volyms förbränning så att vi har CV där nere. Och då kan vi då följa att från punkt nummer 1 upp till punkt nummer 2 hade vi förbränningen. Så att vi har P2 och T2 givna här uppe nu. Och när vi går igenom förbränningen här uppe så får vi T3 beskriven. Eftersom vi hade den här och sedan via ideala gaslagen så kan vi också bestämma P3. Så nu är T2, T3 givna. Liksom V3 var ju given av geometrin. Sedan kör vi en isentropisk expansion igen. Och så får vi då hur trycket sjunker. Så att trycket i punkt 4 kopplar återigen till det geometriska kompressionsförhållandet. Liksom temperaturen kopplar till det geometriska förhållandet. Och slutligen här nere så kan vi titta på hur mycket energi vi slösar genom att vi ventilerar ut den gamla heta luften och så får vi in en ny blandning med ny luft. Så att här har vi då en förlust av värme och det här är då den förlusten som kopplar till effektiviteten. Sämre effektivitet ger mer förluster. Nu är vi då intresserade av att se arbetet och arbetet som vi får ut kan vi räkna fram från arean och den är då relaterad till energin som vi stoppat in genom cykelns effektivitet. Äta Fi här är fuel conversion för F-et och I är indikerad. Vilket då relaterar till att vi räknar på cylindertryck här. Vilken effektivitet har den kommer att komma om 2 bilder? Men innan vi gör det så ställer vi frågan. Nu har vi gjort en modell här. Hur bra stämmer den här modellen överens med verkligheten? Och här har vi då verkligheten är prickade linjerna som vi ser. Det är en uppmätt cykel medan den heldragna här det är en anpassad ideal ottocykel. Och som vi ser så verkar kompressionen och expansionen fångas väldigt väl av den isentropiska. Sen missar vi lite grann här i och med att förbränningen i den ideala ottocykeln är momentan. Det säger bara klick så har vi gått från den punkten upp till den punkten medan en riktig förbränning tar tid och motorn fortsätter att rotera, den går inte upp och sätter sig och väntar där på att förbränningen ska gå. Utan vevaxeln snurrar och medan den snurrar så fortgår förbränningen och sen då när vi har kommit ner. Så att här kan vi se att någonstans här har förbränningen tagit slut för då här börjar kurvorna på att följas åt. Sen det vi kommer att göra i nästa föreläsning nästa vecka är att vi ska titta på pumparbetet som finns här nere också. Den loopen har vi inte tittat på än men den kommer att komma dit. Men det intressanta är ändå att vi får så pass bra överensstämmelse. Trots att vi har gjort en massa förenklingar så ser det ut som att vi lyckas fånga de här. Vi får lägga till lite justeringar så småningom för att justera den här arean. Och sen får vi lägga till pumploopen därefter. Ideala cykelns effektivitet kan vi få ut genom att titta på vilket arbete får vi ut som vi kan få från arean och sedan så kan vi dela med tillförd energi. Och vi känner den tillförda energin. Det är det bränslet som vi har stoppat in. Sedan kan vi räkna ut arbetet ut på 2 olika sätt. Det ena sättet är att vi integrerar arean, vilket är standardsättet. Då kommer vi att behöva lösa 2 stycken integraler. Den ena är en kompression och den andra är en expansion. Där det är bara att vi ska hitta den primitiva funktionen till det här. Och ni ser här att i exponenten så finns det ett upphöjt till gamma. Det kommer att dyka upp då. Man kommer att känna igen det i det slutliga uttrycket för effektiviteten. Ett annat sätt att göra samma sak är att använda sig av första lagen. Efter en cykel så har inre energin inte ändrats.
utan inre energin är densamma när vi har gått en cykel runt och kommer tillbaka till samma punkt. Om det skulle vara så att inre energin skulle ändras, så om den ökar så skulle motorn så småningom explodera, eller om den skulle sjunka så skulle motorn så småningom frysa till is. Så att inre energin ändras inte, utan den mängd energi som vi har fått ut är detsamma som vi har förändrat i termer av värme. Och förändringen i värme är skillnaden mellan det vi har stoppat in minus det som vi har plockat ut. Och arbetet som vi har uträttat är arbetet vi har fått ut ur cykeln. Och det här kan vi nu sätta ihop till en, att vi tar effektiviteten som är arbete ut genom Q-in. Arbete ut kan uttryckas enligt det här, V ut är delta W. Delta W är samma sak som delta Q, och delta Q är samma sak som Q in minus Q loss. Så här har vi Q in minus Q loss delat med Q in, och här har vi 1 minus Q loss genom Q in. Och Q loss och Q in fanns på de tidigare bilderna, om ni vill backa tillbaka, som M, CV och delta T. Där delta T är gasväxlingsbiten och här är förbränningsbiten. M CV gånger förbränningstemperaturhöjningen. Och tittar vi sen då på hur T4 och T3 och T1 och T2 relaterar till varandra, så dyker kompressionstalet upp. Och här i kompressionstalet så har vi då 1 genom RC upphöjt till gamma minus 1. Och där gamma minus 1 kan det nu tänka att om vi tittar på att du skulle lösa den här integralen och gå till den primitiva funktionen för det här, så dyker också upp ett gamma minus 1 i exponenten där uppe. Och man får fram precis samma uttryck om man går båda vägarna. Den här är lite kortare. Och de som är termodynamiker brukar älska att jobba med första lagen. Summa summarum är att vi nu har ett uttryck för Otto-cykelns effektivitet. Och vi ser att den beror bara på kompressionsförhållandet och en gasegenskap. Kompressionsförhållandet kommer in här nere. Och vi ser att när vi ökar kompressionsförhållandet från lågt upp till 10 och upp över 20-25, så ser vi att effektiviteten ökar för alla de olika gasegenskaperna. Och vi ser också att om vi byter gasegenskaper så kommer vi också att få högre effektivitet om gamma ökar. Gamma lika med 1,4, det är luft. 1,3 är ungefär det vi kan förväntas att ta inuti en bensinmotor. 1,2 är om det är väldigt varmt i motorn. Förenklat kan vi säga att vi ligger runt omkring den här kurvan och följer den i normala fall. De här kurvorna visar också utvecklingstendenser. Vi kan se att ett ökat kompressionsförhållande ger högre effektivitet, och det är vad vi har sett hända historiskt med bilmotorerna, att man har gått till högre och högre kompressionstal för att få högre och högre effektivitet. Sedan så har vi också en väg upp här, att vi skulle kunna öka effektiviteten om vi ändrar gasen som vi jobbar med. Gamma 1,4 är ren luft, och när vi då lägger in mer och mer bränsle så får vi ett lägre gamma, så att effektiviteten sjunker. Och här finns det då någonting som man kallar för lean burn engines, att man kör motorer som går magert, och kör man motorn magert så får man lite bättre effektivitet. Och dieselmotorn har 3 fördelar. Ur den här bilden så kan vi förstå 2 av dem. Det ena är att dieselmotorn har alltid ett högre kompressionstal, att kompressionstalet ligger uppemot 20, både över 20 och strax under 20 för dieselmotor, medan bensinmotor ligger runt 10, strax över. Toyota Prius-bilen ligger uppåt 13, strax där över. Men bensinmotorerna ligger här, dieselmotorerna ligger här, så att därför har dieselmotorerna högre verkningsgrad. Och det andra saken som syns här också är att en dieselmotor jobbar med luftöverskott, så att dieselmotorn har också ett högre gamma. Så att den jobbar sig uppåt strax ovanför den här kurvan också. Så där har vi 2 bitar till varför en dieselmotor är mer effektiv, som kan ses ur en så här pass enkel ekvation, om vi kompletterar det med systemkunskap. Det finns en tredje som vi ska prata om senare, och det är pumparbetet som vi redan har nämnt, men den tredje anledningen till varför en dieselmotor
har bättre effektivitet eftersom dieselmotorn har mindre pumparbete än en bensinmotor. Sista steget här är att vi ska titta lite mer på arbetsprinciperna. Vi hoppar in i PV-diagrammet och lite andra cykler. Och så ska vi titta på den begränsande faktorn knack. Här har vi alla tre ideala cykler. Vi har Ottocykel, Seligercykel, dieselcykel. Och effektiviteten är arbetet ut delat med energin in. I alla de här körningarna, det här är simuleringar som jag har kört för de här olika cyklerna. Och i simuleringarna så har jag använt exakt samma energimängd när jag stoppat in dem. Så att Ottocykeln så får den här tryckhöjningen ha precis samma energimängd som Seligercykel som har den. Som dieselcykeln som har den. Så att Q-in är alltid de samma. Och det vi nu kan se om vi tittar i diagrammet så är det ganska uppenbart att dieselcykeln har en mindre area än Seligercykeln och Ottocykeln har den största omslutna arean här i. Vilket då säger att Ottocykeln är den cykel som ska ha högst effektivitet eftersom vi får ut mest arbete. Seligercykeln näst mest och dieselcykeln minst effektivitet. Och vi kan också räkna ut dieselcykelns effektivitet och Seligercykelns effektivitet. Och här får vi uttrycken där det här betat är förhållandet mellan volymerna. Jag kan gå in och visa i föregående bild. Det är förhållandet mellan den volymen och den volymen som är vårt beta. I Seligercykeln så får vi en till frihetsgrad. Och det är då det här alfat. Om vi sätter alfa till 1 så har vi specialfallet dieselcykel från Seligercykeln. Och om vi sätter alfa 1 och beta lika med 1 så får vi Ottocykeln. Och de är då specialfall av Seligercykeln. Så att det är därför Seligercykeln kan anpassas till att passa många olika cykler. Och ge bäst överensstämmelse med mätdata. Om vi skulle köra RC till oändligheten. Då blir den här termen 0. Och då blir effektiviteten 1. Så att då skulle vi få perfekt effektivitet om vi hade oändligt kompressionstal. Så om teorin nu säger att vi ska ha högt kompressionstal. Varför är inte kompressionstalet högre än 10? Vad är haken? Det här är det som ni ska ha på er näthinna. Att om vi trycker upp kompressionstalet för högt så kan vi förstöra motorn. Och knack är ett fenomen som kan göra att det går så här illa. Här ser ni en söndersmält kolv. Och här är en annan söndersmält kolv där det har eroderat ut material på grund av att det har blivit för varmt inuti förbränningskammaren när det knackar. Knack och oktantal hänger samman. Att ett högt oktantal är en hög motståndskraft mot knack. Och jag kommer att prata mer om det i nästa läsperiod också. Och ett krav som vi har och som är då en del av reglersystemet, det är att vi ska kunna hantera olika bränslen. Så att i alla moderna motorer så finns det en knackregulator som styr tändningen för att undvika knack. Om man detekterar knack så flyttar man sig bort ifrån det så att det här inte ska hända. Men det blir mer om det nästa läsperiod. Knacket ser ut, här är en cykel som inte har knackat och då är cylindertrycket mjukt och fint. Här börjar det på att knacka och då börjar man se en oscillation här uppe dyka upp. Och här har vi väldigt kraftigt knack. Och då blir oscillationerna ännu kraftigare. Och det här knacket har fått sitt namn eftersom att det låter som någon sitter inne med en metallhammare och slår inuti cylindern. Och det vi ser i oscillationerna här, det är cylinderns egen frekvens som ringer till. Jag kommer att prata mer om det här senare. Det här är en fundamental begränsning för bensinmotorn. Och det gör att vi är begränsade i effektivitet. Och vi måste också ta hänsyn till det här när vi söker oss mot gränsen och försöker göra så effektiva motorer som möjligt. Och med det så har jag kommit runt allting som vi behöver säga den här föreläsningen. Och jag har några cliffhangers som vi kommer att ta upp längre fram. Men med det så är föreläsningen slut och jag hoppas att ni dyker upp i Zoom-rummet och ställer frågor på det här materialet eller det andra materialet som ni redan har fått. Så väl mött klockan 12. Hej då!